taggade till 1000. Hoppas vi går vidare så vi får träffa Alexander Bard, för han är så himla bra. Bards skägg är ju majestätiskt. Göteborg! Så dags för första sökande. Här har jag hittat Annie Holgersson. Annie Holgersson som kommer från Alunda. Och nu ska du liksom försöka imponera på Idoljuryn. Ja, så är det. Och vad krävs för dig då för att lyckas med det här idag? Du, jag har ingen aning. Jag vet inte vad de vill ha. Usch, juryn är ju läskig alltså. Bagge verkar ju jättemysig tycker jag. Lite god gubbe. Men alltså Laila, hon verkar också helt okej. Så. Och så bara vi sen Sanna och han är läskig. Sitter där vid sitt skägg. Nej, han är rädd för. Måste erkänna. Skulle jag gå hela vägen så skulle det, alltså det skulle ju vara en dröm, visst. Men jag har inte så höga förväntningar på mig själv. Alltså, jag är inte så jättebra själv för självförtroende bristet. Så att jag tror inte jag kommer gå så långt, men vi får väl se. Hej. Hej! Hur gammal är du? Jag är snart 16. Då pluggar du. Jajamän, i grundskolan. Vad vill du bli för slags artist? En som skriver egna låtar och representerar sig själv, liksom. Är sig själv. Jag tycker de är stereotyper. Och då antar att vi kommer föra en egen låt som säger. Ja, men det kan ni få göra. Varsågod. Some seeing your smile and I know there'll be no way to look back. But time flies, I have no use since the beginning, but I still am feeling so damn ridiculous. It feels like I am home, yes I'm home in your eyes. It feels like I am home, yes I'm home when I'm not. You are the one that makes me feel like I am safe when I'm not. You make me feel like I am home. Vilken talang! Tack. Och vilken låt! Tack. Och vilken sångerska. Vad duktig du är, bara 15 år. Det är bara, ja. Går i nian. Ja, men då kan vi stationera och stå. Det är ingen stereotyp. Det ska bli grymt att få följa din resa här i Idol. Ja. Välkommen till slut och tack så sjukt mycket. Nej, det är vi ska tacka dig. Vi tackar dig. Tack. Det är du som gör vårt jobb att vi får, ja, kan få stanna kvar kanske. Ja, succé direkt för det nederlagstippade i Göteborg. Det här var något nytt för 2014. Ja. Jag blev helt knäckt. Jag trodde inte att en tjej i den unga åldern kunde vara så förbannat begåvad som han är. Ja, Alexander verkar tagen på sängen. Alexander Bard. Hur känns det, Alexander Bard, med Göteborg? Det är ju lite kul att bli positivt överraskad. Eller hur?